du gör en förändring av produkten varje gång. Men du spär på inbyte, du spär ut det. Och med det frigör du vissa. Vissa estrar är ju vattenlösningar och vissa estrar är alkohollösningar. Det är därför i ett vått klimat och fuktigt och varmt som det kan vara i Skottland så dunstar alkoholen i faten. Så det blir lägre styrka. Men när du däremot är torrt och varmt klimat så är det lite fuktigt så när du är in där dunstar vatten så blir det starkare. Så där blir faten mer alkoholstarkare ju längre de dricker. Det är ganska spännande. Men det dunstar å andra sidan sjuka mängder. Normalt så säger man att det dunstar ungefär 2% och det är ett fat. I Indien så ligger det på någonstans mellan 28-30%. Så det, där är det liksom tufft att göra. Men visst var det lite oljig, den är lite vaxig. Man känner det på tänderna. Mm. Den här är destillerad 27 januari 2003.